Och kolla Alfred, bakom dig så sätter grävskoporna tänderna i ståplatsläktaren. Hur känns det? Jag gråter. Jag kan inte hjälpa det. Ja, det går runt allting nu. Ja, det är synd. Är det sorgligt eller finns det glädje också? Nej, det är ju glädje, det är klart. Vi får ju en ny fin arena. Men man får ju räkna med att man kommer upp åren nu också. Så jag menar, det blir ju inte så många år kanske. Det vet man inte. Men som det är nu i alla fall så känner man jättebra. Men det var ändå med glimten i ögat som kommentarerna haglade bland de gamla Ullevi-legenderna när klubbmärkena revs ner. Ja, vi stod jag och Agne där. När de rev Gaisverket, du hörde Agne Simonsson. Men det gjorde jag likadant när de rev Öjsmärket. Gamla Ullevi stod klart den 17 september 1916. Från början så hette den faktiskt Ullevi idrottsplats, men kallades ganska snart för bara Ullevi. När nya Ullevi invigdes 1958 så lämnade lagen den gamla arenan, och inte förrän 1992 så spelades det på nytt allsvensk fotboll på gamla Ullevi. Den 5 november förra året så spelades den allra sista matchen på gräsplanen, som nu alltså bara är ett minne blott. Men minnena från Gais storhetstid på 50-talet har förstås etsat sig kvar hos många, inte minst hos skyttekungen själv. Ditt bästa minne från åren som du har varit och spelat? Ja, det har ju varit derbyna då, Gais och Blåvitt. Då var vi ensamma så låg vi i allsvenska då. ÖIS låg ju tvåan då i rätt många år. Det var de bästa minnena. Hur de rasmassor som grävmaskinerna börjat rafsa ihop, så ska det så småningom växa fram en ny hypermodern anläggning som ska stå klar hösten 2008. En anläggning helt utan öppna hörn och med tak enbart över läktarna. Själva planen kommer att täckas av riktigt gräs, men möjligheten att relativt enkelt kunna byta underlaget mot konstgräs, det finns. Men det kommer att kosta, närmare bestämt 270 miljoner kronor. 18 000 åskådare kommer att rymmas, och de kommer att få uppleva en arena där närheten till spelarna kommer att kännas lika tät och nära som på den gamla arenan. Och tanken är att den nya gamla Ullevi dels kommer att bli nationalarena för svensk damlandslagsfotboll och dels vara en av flera spelplatser när det är dags för U19-EM 2009. Men då har förhoppningsvis redan Gais hunnit vinna många matcher på arenan som fortfarande inte har något namn.